Oskar, stava in i sitt baklänges. T-N-E-C-O-N-N-I. Bra, Oskar. Okej, okay, Emil. Mm. Jag tror du vet vad du ska göra. Emilar. Och jag ser någon brinna. Fick in pro! Yay, jag fick det! Jag vet inte, det var det. Jag hade aslite liv kvar. Det var jättesnyggt. Begin through!